hejsan! Idag så ska jag göra någonting annorlunda för mig. Eller alltså, som ni ser på titeln så står det min hemliga hobby. Och då tänker ni, vad är det jag inte vet om Lisa? Ja, det finns saker ni inte vet om mig. Och idag så ska jag helt enkelt berätta och prata om en hemlig hobby jag har. Som jag tycker är så himla kul. Jag gillar leksaker. Jag sitter inte och leker med dem. Utan jag har vissa grejer som jag gillar att samla på. Eller har börjat att samla på. Leksaker, just den här kategorin leksaker. Den är liksom så här wow liksom för vissa. När man kommer upp typ i 12-årsåldern, då är det liksom bara no, du ska inte ha några leksaker. Släng alltihop och försök att vara mogen och så här. Men sen så när man är liksom vuxen, då är det plötsligt okej att ha leksaker att samla på, tåg och porslinsdockor och sånt där. Men det är liksom just emellan de här perioderna som det är liksom så här fel att ha leksaker. Jag förstår inte det. Ifall man samlar på någonting som är i kategorin leksaker, då är det liksom så här, åh shit vad du är töntig, så himla omogen, växa upp och så här. Ja, men att samla på nallar, det finns vissa som är så här experter på nallar, hur de är gjorda, när de är gjorda, vad de är gjorda av, och många vuxna samlar på tåg, på porslinsdockor, på slice är det vissa som samlar på, BD-dockor, alltså det finns så mycket som folk samlar på. Och jag tycker inte det är något konstigt med det överhuvudtaget. Och jag är den personen som tycker att det är kul. Och ja, men exempelvis med dockor. Jag har alltid tyckt dockor är så himla fina och roliga. När jag var liten, jag sönderlekte dockor med min syrra Ida. Vi hade så mycket dockor och sen dess, jag har alltid tyckt att dockor är fina. Jag skulle inte kunna säga att jag sitter och leker med dem i ett dockhus. Men jag tycker de är fina att ha som prydnad. Och det är så med alla de här grejerna. Jag tycker det är fint som prydnad att ha liksom samla på helt enkelt. Ja, men det är liksom typ inte tabu, men jag vet inte vad för annat ord jag ska ha. Men det är nästan typ som en tabu att ha leksaker när man är i min ålder. Ja, den här leksakskategorin, alltså kärnan, man blir typ mobbad av det nästan. Nej men alltså, bara för att man köper någonting som är i kategorin leksaker så blir man typ lite... Ja, men då blir man typ stämplad som omogen och töntig och barnslig typ. Men jag förstår inte det. Verkligen inte. Vill du samla på pet shops eller köpa fina dockor, gör det. Alltså vem har rätten att hindra dig att göra det och säga nej, du får inte göra det där för att det är för töntigt. Alltså hur 17 kan det vara töntigt? Det är exakt samma sak som att samla på vad som helst. Och jag är helt enkelt den personen som tycker sånt här är kul. Och detta är en liten hobby som jag har. Ja. Och jag har lite grejer här som jag tänkte visa för er. Och prata lite om. För att det är en dold hobby som jag har. Jag tycker dock är jättefina. Och i somras så gjorde jag en video, en häng med mig till Toys R Us. Och det är liksom så här första gången jag liksom tog upp det här ämnet med dockor och pratade lite om det. Och sen när jag la ut den videon, då vågade inte jag kolla på kommentarerna. För jag var så rädd över vad folk skulle tycka. Eftersom att när det kommer då som sagt till den här kategorin leksaker så blir man ett stämplat som barnslig. Så jag vågade inte kolla kommentarerna. Men för några dagar sedan så gick jag in och kollade. Och jag fick jättebra respons av det jag kollade. Jag kollade lite, jag vågade inte kolla så mycket. Men av det jag såg så fick jag väldigt bra respons. Att jag inte ska behöva förklara mig för att jag vill köpa en docka och sånt där. Det var jätteroligt att höra. Och det är därför jag nu sitter här och gör den här videon. Hade jag inte gått in och kollat på kommentarerna under den videon så hade inte jag gjort det här. Och då hade det fortfarande varit en dold hobby som jag har. Men ja, som sagt, dockor. Jag tycker dockor är jättefina. Jag gillar att ha det som prydnad. Jag har 3 stycken dockor. Jag har, den här har ni sett i den videon. Jag kan länka den i beskrivningen. Det är en Ever After High. Jag tycker de är jättefina. Speciellt de här som har liksom så här rött på sig. Jag vill ha några så här dockor som typ matchar till mitt tema jag ska ha i mitt rum. Alltså blå och röd. Och den här passar ju perfekt. Den är så här röd och liksom perfekt för mitt rum. Och ja, hon står bara
som en fin prydnad och jag tycker det är jättefint. Och sen så har jag 2 stycken Monster High. Den första... Oj, nu kommer katten upp här. Den första ser ut så här. Jag tycker den är jättefin. Den är blå då, så det är blå och röd. Och sen så har jag en till. Den här fick dock ingen så här ställning med sig, men den ser ut så här. Den är blå och lite andra färger så här. Så de här har jag helt enkelt som prydnad och jag tror det kommer sjukt fräckt i mitt nya rum med så här blå och röd och så här. I USA förresten så finns det jättemånga kanaler som testar leksaker, gör reviews. Det finns en speciell kanal som jag älskar och jag har gjort det ett tag. Det är Mommy and Gracie Show. De exempelvis går så här på doll hunting för att typ leta efter nya Monster High-dockor som att alltså de har jättestor kollektion. Som de bara har där som ett rum fullt med liksom dockor och sen så de samlar även på alltså massa har ju de så de letar efter och samlar och sånt där och ja. Så att det är de dockorna jag har. Och jag vill gärna ha några då som sagt som matchar mitt rum lite grann. Jag tycker det är fint. Sen så finns det då, de här dockorna har jag redan pratat om. Det är BJD. Jag hade ett konto på Instagram, men det blev borttaget för många år sedan. Men BJDs, det är en förkortning för ball jointed doll. Och jag har 2 stycken. Och jag kan väl visa dem helt enkelt. Och de här har jag också som prydnad. De här är liksom mycket mer dyrare än Barbie-dockor och ja, såna här dockor. De här är gjorda av ett så här speciellt typ material så de är väldigt dyra. Och sen så de är så mycket mer än en Barbie-docka eller vad man ska säga. De här är så himla rörliga. De har jättemycket leder och de kan röra jättemycket på armarna och de är gjorda i typ så här plast, någon sån här dyr plast. Jag kommer ihåg att jag gjorde blogginlägg om det här någon gång för mig. Men sen så kan man då ha olika peruker. Och sen så här inne, man kan öppna här. Här. Och här inne så ser ni att där sitter ögonen så man kan byta ögon. Man kan byta hela kroppsdelar. Och det är många som gör sådana här själva som är så himla duktiga. Och detta är liksom verkligen konst. Så här ser den ut. Så himla fin. Verkligen. Så det är den. Och den här, om ni undrar, så köpte jag den på eBay. Men de här är liksom väldigt dyra. Så de här sitter liksom mest. Och det är många som har Instagram-konton där de tar bilder och sånt med dem. Så detta är liksom en dyr samlardocka som är väldigt populärt i typ USA. Ja, det är mest så här engelsktalande som har sån här. Så att yes, det är den här. Och jag har då som sagt en till. Den som jag visade precis, det är liksom typ som en ung tjej. Och hon här är mycket större. Och hon är liksom en vuxen kvinna som ser ut så här. Hon är så himla fin och hon är väldigt stor. Här, hon kan böja jättemycket så här. Och hon har väldigt mycket i armarna och hon kan röra över kroppen och ja, hon är jättefin. Och här har jag också då, jag har olika kläder och jag har ett par till slags fötter. Jag har andra ögon har jag för mig till henne. Och ja, jag kan ta peruken. Så här ser hon ut, alltså så himla fin. Och det är många som, de som gör de här själv. De liksom målar själva och som ni ser så har de liksom fransar också. Jättefina. Så att det här är då helt enkelt en dyr samlardocka. Ja, som sagt, jag hade ett konto till dem, men det togs bort, så det gjorde jag inget mer efter det. Men de är otroligt fina. Och om ni är intresserade, för jag för mig att det var många som blev intresserade när jag hade det där kontot och typ la ut lite på bloggen. Då kan jag ju göra en video och visa liksom lite mer ingående på hur de ser ut och ja, förresten. Som ni ser så, ja, då är de ju väldigt rörliga och då är det så att det är liksom trådar i hela kroppen. Så man kan ju byta kroppsdelar, byta tråd och sånt där. Så de är liksom så här
dockor helt enkelt. Ja. Men som sagt, ifall ni vill så kan jag ju göra mer ingående om de här samlardockorna. Och sen så har jag 2 till dockor. Okej. I USA så finns det ett dockmärke som heter American Girl LOL. Och de dockorna är så himla fina. Alltså sök på det så hittar ni så otroligt fina dockor. Och de här är också ganska dyra. Och då är det många vuxna som har så stora kollektioner. Och de liksom samlar på de här dockorna och har Instagram-konton där de fotar. Och alltså det är verkligen så himla fina bilder. De lägger så mycket tid på bilderna. Det gör de också, alltså andra med BD-konton och sånt där. De lägger så mycket tid bakom det. Och det finns också barn då som har såna här dockor. De leker väl mer och så här med sina kompisar och så här. Så vissa samlar, fotar, vissa leker med dem och så här. Och första gången jag fick höra om de här, det var via YouTube. Och alltså jag ville så gärna ha en. Och jag var typ 10 då. Men de var ju ganska dyra, eller de är ju ganska dyra. Så jag kunde inte köpa någon. Och det var lite kul för jag hade typ så här printat ut en bild på den jag ville ha. Och så hade jag så här ramat in den och den liksom hängde vid min vägg, på min vägg. Jag vet inte, det kanske fanns i en video som jag har ingen aning. Men så att de här dockorna, de är liksom indelade i 2 kategorier. Det finns då the historical dolls och det är ett visst antal dockor som är liksom från historien. Det finns en som är en indian, hon heter Kaya. Det finns från 80-talet, 70, sådana där liksom årtal. Men sen så finns det även de som heter Truly Me eller My American Girl. Jag vet inte, jag tror det är Truly Me nu. De har väl bytt, vad står det? Och de är liksom tänkt att de ska likna en själv. Så då letar man upp en som liknar en själv liksom. Så har man en liten twin fast det är en docka. Väldigt gulligt. Så jag har helt enkelt 2 stycken. Ja, sen så finns det lite andra karaktärer. Jag har ingen aning om de är just så här historical. Jag har ett Instagram-konto till de här. Och jag fick frågor om det var typ min syrra som hade kontot eller sånt där. Men jag sa att jag var en engelsktalande person. Och jag har kontot på engelska liksom. För jag var liksom inte redo att visa för er att jag har detta. För det gör jag liksom först nu, för jag var rädd. Eftersom att jag inte hade kollat kommentarerna på den där Toys R Us häng med mig i videon. Så vågade jag liksom inte. Så jag har haft ett konto nu i typ över ett halvår utan att jag vetat om det riktigt. Vissa kanske har gissat och sådär. Men ja. För sånt att jag har varit rädd vad ni ska tycka. Och jag har de här 2 dockorna då. Och jag har då som sagt ett Instagram-konto där jag fotar dem och lägger ut. Och det tycker jag är jättekul. Jag följer många andra som lägger ut på sina dockor och tar sjukt häftiga bilder. Nu är ni väldigt spända antagligen på att se dem, jag vet inte. Så okej. Vi kan väl börja med den som är... Jag är lite osäker om det är en historical. Men förpackningarna ser ut så här. Detta är då den ena. Och så står det på, exempelvis de historical, så står det namnet på dem. Och här står Isabel. Så den här heter Isabel. Boxen ser ut så här. Den här är egentligen min andra docka, men ja, vi visar den ändå. Hon ser då ut så här. Jag tycker den är så himla fin. Kolla på den. Så att ja, de ser ut så här. De här är så himla populära i USA. Jag tycker den är så himla fin. Alltså de är jättebra kvalitet. Håret är jättelent och väldigt tjockt. Och som sagt så finns de här i många olika. Detta är inte en Truly Me, utan detta är liksom en riktig karaktär de har. Isabel då. Då finns det liksom så här stora affärer i USA, i olika typ delar av USA, som heter typ American Girl Place, som är proppfyllda hela tiden. Och man kan köpa jättemycket till dem. Jag har beställt mycket via eBay. Så detta är liksom en eBay outfit. Skor, byxor. Ja, det är som en sweatsuit. Ja, så att hon ser helt enkelt ut så här. Ja, så att hon är liksom också en samlardocka. Och sen så är den andra, det är då en Truly Me.
Just i den här lådan har jag alla kläderna och skorna och sånt där. Men den här ser ut så här. Det här är nummer 59. Så de finns då i olika nummer, truly me, eftersom att de inte är just en egen karaktär. Och då väljer man ju namn och sånt där själv och så. Jag har namngett henne Katie Miller. Så hon ser helt enkelt ut så här. Jättefin brunett, lite vågig så här fjongig hår. Ser ut så här. Jag tycker hon är jättefin. Och så sa hon den här outfiten från eBay. Really cute. Så att de här har jag då ett Instagram-konto till där jag tar bilder. Jag tycker det är jättekul att ta bilder på dem. Och jag känner att det behöver lite. Så att jag tar helt enkelt bilder med dem. Och jag tycker det är jättekul. Så de är liksom som en sammanrocka som jag fotar. Och sen så kommer vi till den sista saken för den här videon. Jag har börjat samla på pet shops. Jag tycker pet shops är assöta. Så söta. Och jag är liksom en sån person som jag gillar att samla. Och nu håller det på en helikopter där ute, excuse me. Men så pet shops, jag har precis börjat med det. Jag har 5 stycken så det är inte många. Men de har liksom som en prydnadsrad i min hylla. Ja, alltså jag tycker liksom det är roligt att, liksom att leta efter nya och såna där grejer. Jag har den här, det är en liten bäver. Jag har den här som är en myrslok. Jag har en häst. Jag har detta är ett set. Det är en liten elefant. Jättesöt. Och en liten mus. Så att de här har jag och jag kommer fortsätta att börja samla på dem. Eftersom att jag tycker det är kul. Och de är jättesöta tycker jag. Ja, lite samlarfigur sådär. Och sen så finns det liksom exempelvis Shopkins som är små figurer. Jag vet inte om ni har hört om det. De tycker jag också är assöta. Det är ju också ett typiskt samlarfigur. Och ja, bara för att det är liksom i kategorin leksaker så har ingen rätt att kalla en barnslig. Det är inte barnsligt på något sätt och detta är en ny sak. Ni har fått reda på om mig och jag hoppas att ni accepterar det. Ja, det borde väl obviously göra. Kära någon liksom. Ja, jag kommer fortsätta att samla på det här. Jag kommer ju göra säkert videos när jag köpt något nytt. Och ni kanske kan hänga med mig när jag går på doll hunting eller pet shop hunting efter något nytt speciell eller en ny speciell figur och så här. Kul ifall någon annan känner att wow, jag tycker också det här är kul. Då har vi något gemensamt. Ifall du sitter där ute och vill börja samla på pet shops eller köpa en fin docka, gör det liksom. Ja. Jag har ingen aning vad jag kommer få för respons på den här videon, men jag hoppas att det är bra. Nu har ni fått reda på min dolda hobby. Och jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå!